Hej! Idag har vi två stycken petier i salongen som vi ska ta och trimma. Det är inte en som vanlig ras. Rasen heter Petit Basset Griffon Vendéen och är riktigt bra jakthundar. Så här ser de ut innan vi börjar. I den här pälsen så går jag igenom först med en vanlig kam. Sen går jag igenom med en vanlig sån här stålkam. På fingrarna så sätter jag såna här små fingertutor så får jag bättre grepp i pälsen när jag börjar trimma. Vi skulle kolla på pälsen hur man ser vilken päls som ska bort och vilken päls som ska vara kvar. Här har jag ju börjat trimma. Här har jag inte trimmat. När jag lyfter upp den här pälsen så ser man de här topparna här. Det är liksom topparna som ska bort. Och när jag tar i topparna och drar så får jag ju fram den här fina trimpälsen under. En sträv fin trimpäls. Så man drar liksom det yttersta lagret och har man då en uppbyggd päls så ligger den här fina pälsen där under. Nu har vi trimmat upp det ena benet här. Pälsen är ju som sagt väldigt mjuk, vilket gör att jag har valt att gå på kortare i pälsen. Likaså bakbenen, de är väldigt mjuka i sin kvalitet så att jag har gått på ännu hårdare vilket gör att jag har tagit dem kortare så att det inte ska fastna lika mycket smuts och bli knutigt i skogen nu i jaktsäsongen. Vi kollar på bakbenen, det ena benet är trimmat och det andra benet är inte trimmat än, så vi kikar. Trimmat ena halvan av ansiktet så vi ska ta och kika på skillnaden på en trimmad halva och en otrimmad halva. Nu har vi upp nummer två på bordet. Jesp. Hej, vi snygga till dig.
det ena bakbenet och lämnat kvar det andra så att vi kan jämföra. Den här hunden har mycket bättre trimpäls, den är mer sträv, vilket gör att det inte lika lätt blir knutar och skiten stöts bort. Så att vi ska kolla på skillnaden på pälsen.